idag är det fullt upp. Det blir nämligen kräftskiva och då behöver man massa goda tillbehör. Och kräfterna som vi har idag är kinesiska insjökräfter. Jag kommer göra en lag som jag slår på dem här. De här är fortfarande inte helt tinade utan fortfarande lite frysta. Till skaldjur så måste man absolut ha dipsåser tycker jag. Jag kommer göra två stycken. En krämig och en lite annorlunda med mycket smak i med fisksås som bas. Jag ska börja med ett tillbehör, nämligen knäckebröd. Ett snabbt och enkelt knäckebröd, men det ska jäsa i cirka en timme. Så därför behöver jag köra igång med det direkt. Det viktiga är om du väljer färsk jäst så ska vattnet vara fingervarmt, 37 grader. Väljer du torrjäst så funkar jättebra när man bakar knäckebröd. Så behöver degvätskan vara lite varmare, cirka 42-45 grader. Här har jag blandat vetemjöl, en liten del, en större del rågmjöl. Jag sparar lite mjöl till utbakningen. Och sen blandar jag ner resten. Det är viktigt att degen ska vara ganska fast så att den funkar att kavla ut sen. Jag tänker smaksätta den här knäckebröt med bara lite honung och lite salt. Sen tänker jag ha pumpakärnor och sesamfrön och lite extra flingsalt på toppen. Och det är det som ger en liten god och speciell smak. Nu har jag en fast och god deg här. Jag kommer lägga en handduk på så får den jäsa i 60 minuter. De här kan variera lite i smak, kan vara jättegoda och sen så har en liten vad ska jag säga, dyig smak, om jag ska vara helt ärlig. För att fixa till de här och få en liten egen prägel på dem så kan du koka en egen lag. Jag har vatten som kokar här och tänker smaksätta det med salt och socker och sen lite torra fänkålsfrön och dillfrön. Och istället för krondill som de här redan är kokade med från början så har jag färsk dill, jag kommer ta ganska mycket så du får en god, färsk, frisk smak. Låt den här lagen koka upp så att du får ut så mycket smak som möjligt ur de torra fröna. Och sen är det bara att hälla på det på kräftorna. En busenkel dipp. Och det blir en apelsinaioli. Majonnäs. Kommer riva apelsin. Sen kommer jag även ha saften med från apelsinen. Så både skal och saft. Och så vitlök. Och här väljer man styrkan på sina aioli. Lite vitlök, lite mildare. Och sen självklart då mycket vitlök så får du en riktigt kraftig, mustig aioli. Det kan bli lite för starkt, så använd inte för många klyftor. Ställer den åt sidan. Så börjar vi på nästa dipp. Fänkål och dillfrön. Jag kommer att ha fisksås i. Citron och så honung för att balansera fisksåsen som är ganska salt. I med fröna. Jag mortlar på här tills fröna har blivit riktigt ordentligt mosade. Och det här måste jag säga, det här är världens bästa mortel för det här går riktigt fort. I med fisksåsen. I med honung. När jag pressar citron och inte har någon sil eller citronpress så brukar jag hålla handen under. Så att fingrarna fungerar som sil. Så du inte i några kärnor i det du pressar. Det här är inte en sån krämig dipp. Så jag kommer inte fastna så mycket på kräftorna när du dippar dem. Men jag tror det är ganska bra för den smakar väldigt mycket. Nu har knäckebrödet jäst klart. Så jag kommer baka ut det. Baka sitt eget är ju riktigt lyxigt. Kan man krydda det med vad man vill. Ska man glänsa lite extra. Kavla ut degen ganska tunt så det är ett riktigt gott och krispigt knäckebröd. Och se till att du har rätt ordentligt med mjöl under så att det inte fastnar i skärbrädan eller i bakbordet. Utseendet här nu spelar en stor roll. För det är rätt fint att bryta upp det här knäckebrödet i bitar när du serverar det. Så att om det är så lite buckligt och inte så jämnt spelar en stor roll. Jag oljar in min plåt för att vara säker på att knäckebrödet inte fastnar på den. Ett bra tips är att pensla knäckebrödet med vatten så att pumpakärnor och sesamfrön eller det fastnar. Och sen ska det bakas av ugnen på riktigt hög värme, 250 grader blir bra. 2-3 minuter räcker och nu gäller det att vara med och passa. Knäckebröden är klara. De luktar ljuvligt
Om du vill skära brödet så passa på att göra det medan det är lite varmt. Då är det fortfarande lite formbart. Allt är klart och det är dags att lägga upp. Ha en riktigt trevlig kräftskiva och härlig helg allsammans. Hej då!